Mål och budget för 2012. Som en inledning till budgetdebatten så har vi pratat med gruppledarna kring det beslut som då fattades och den debatt som har varit. Anna Ljungdell, Socialdemokraterna. Det blev ju inte helt oväntat Socialdemokraterna och Folkpartiets budgetförslag som vann fullmäktiges gehör. Och man kan väl säga att det är också ganska självklart att oppositionspartierna riktar kritik mot den här budgeten som nu har lagts. Men finns det någonting särskilt i mål och budget för nästa år som du ser som särskilt angeläget att lyfta fram? Ja, det är klart. Det är helheten i vår budget som är poängen. Det är det att vi har en samlad strategi för kommunens utveckling som bygger på innovativ tillväxt, befolkningstillväxt, företagartillväxt och skapa förutsättningar för en bättre välfärd. Det är helhetslösningen, satsningar på folkhälsan, satsningar på skolan där vi vet att de har effekt. Det är det som är det viktiga poängen med vår budget. Vilket då skiljer sig åt gentemot de andra förslagen där man plockar lite russin ur kakan och säger att man satsar på saker och ting. Men man satsar ju på allt möjligt som sen när man summerar ihop det så kommer inte pengarna räcka till alla de sakerna man faktiskt vill göra. Därför att man använder pengarna två gånger om. Man säger att man ska satsa på folkhälsan, tar folkhälsopengarna, lägger in dem i barnutbildningsnämnden och säger att nu ska vi använda dem till att minska barngrupperna. Den ekvationen går inte ihop. Roland Delin, Moderaterna. I budgetdebatten kritiserade du kommunledningen för den långsiktiga utveckling som har varit för kommunen finansiellt. Vad var det för någonting där som du skulle vilja se förändringar på? Alltså det, i grund och botten så handlar det om välfärden. Skola, vård och omsorg. Och det där menar jag att det var hela mitt upplägg för debatten ikväll. Att man måste se på hur historien och hur verkligheten har faktiskt tätt sig idag. Och vi har en situation som inte är bra idag när det gäller ohälsotal och det som jag kallar för okunskap i skolan då exempelvis. Så därför måste man göra ett nytt tag om detta. Man måste göra en förnyelse. Vi har gjort en liten del av förnyelsen i vårt parti, men vi har mycket kvar att göra. Men jag menar att Socialdemokraterna och Folkpartiet har en gigantisk resa att göra när det gäller just välfärden i Nynäshamns kommun. Mirre Malm, Vänsterpartiet. Ni hade ju satsat, eller ville se en krona skattehöjning i ert budgetförslag. Vad hade de pengarna gått till? De pengarna hade främst gått till skolan. De hade gått till att få ner barngrupperna i förskolan, men även att minska barngrupperna i själva skolan. De hade också riktats mot den sociala omsorgen, både mot att mera händer hade blivit inom vården och funktionshinder, men även att tillgodose de stora behoven som vi faktiskt har i Nynäshamn. Dick Larsson, Centerpartiet. I den budget som nu togs, vad är det för någonting i den som ni saknar? Ja, framförallt så satsningarna inom äldreomsorgen. Vi har sett problemen tona upp sig med återkommande brist på budgethållning i socialförvaltningen på grund av att man inte har tillskjutit tillräckligt med mer. Man kräver då att man i årets budget ska klara den åldrade befolkning som vi har och den vårdtyngd som allt mer tonar upp sig i kommunen. Och det, Centerpartiet godkänner inte det egentligen. Vi ser redan idag allt för många äldre inte får riktigt den stöd och vård som de skulle behöva. Eva Landstedt Branting, Miljöpartiet. Vad var det framförallt som ni saknade i den budget som nu togs av fullmäktige? Det var pengar. Vi hade önskat oss 80 öre mer i en skattehöjning som gav 38 miljoner som vi då hade haft att fördela ut på det som vi tycker är väldigt viktigt. Och det allra mesta av det skulle ha gått till barn- och utbildningsnämnden för minskade grupper i skolan och lärarlöner bland annat. Sen hade vi velat haft stora investeringar för att kunna få till stånd en solcellsanläggning i Nynäshamn som vi tycker är den stora miljösatsningen. Lena Davgård, Sorunda Nät. Ni har ju ofta lyft fram frågor som rör kommundelarna. Tyckte du att du fick höra för de frågorna i årets budgetdebatt? Nej, snarare tvärtom skulle jag säga. Utan vi vill ju ha en jämlik förening mellan stad och landsbygd. Eftersom ungefär hälften av kommunens invånare bor i tätorten och hälften bor på landsbygden. Men våra förslag om budget, kommundelskontor blev inte populära. Och inte heller gång- och cykelvägar annat än möjligtvis då en sträcka. Men väg 225 som är den absolut viktigaste blev det inte. Vi är också besvikna på satsningar på skolan. IKT för lärande i skolan är någonting som är oerhört akut i den här kommunen och det vill vi satsa extra på. Turid Rosenlund, Pensionärspartiet. Vilka var er viktigaste frågor att lyfta fram i kvällens budgetdebatt? Det är socialnämnden och barn- och utbildningsnämnden.
Men viktigast är, vi har avsatt ganska mycket pengar där, men det viktigaste är äldrevården, där många äldre och vårdbehövande far så illa som de gör i vår kommun. Där tyckte jag var viktigast, och där tyckte jag inte man fick så bra svar på hur man gör faktiskt.